Tjena, Robban här och välkommen till video. Idag ska vi spela Heroes of the Storm med min kompis Carl. Troligtvis kommer det bli kanske en let's play på detta, jag vet inte. Det här är ett sånt här spel som tar rätt lång tid att spela. Inte så värst. Jag vet inte om jag ska streama det här med, om det blir bättre att streama detta, men jag ska göra några testvideos på det här. Och som ni sett i min förra video har jag den här underbara nya micken. Men i alla fall, då sitter vi igång och börjar spela. När det laddar färdigt. I'm ready. I was born ready. Hope you're ready for this. The light of justice shines. Och jag spelar då som Rainer, eller Jim Rainer, och Robin här spelar som vad heter snubben? Han hette, vad fan ser man det? Jag vet inte vad han heter. Han spelar som Tyrell från Diablo. Tyrell. Jag spelar inte Diablo, så det är inte jävla konstigt att jag inte vet vad han heter. One, let's go! Vad är detta för bana för övrigt? Det heter Haunted Mines. Ja, det är den. Den är jobbig. Oh, helvete! Jag känner att jag borde ha läst lite på vad de här grejerna gjorde innan. Ja, det kanske var, det skulle vara nog rätt så bra idé. Nej. Nej, det. Jag blev inte så död, vet du. Jag vet, jag håller på att retirera. Nej, gjorde inte gott för magen. Ja, vad fan, där var min gubbe. Åh jävlar, åh jävlar, åh jävlar. Nej, jag blev... Vad fan, jag... Åh jävlar. Nej, jag blev in... Jag blev slinad. Slinad, ja. Det är mitt egna ord. Mitt härliga ord. Soon undead awaken. Många säger att det är lik LOL och det kan jag hålla med om tills viss del, men inte till fullt ut. Det är roligare. Ja, det är mer roligare för här är det karaktärer som inte har bara funnits liksom helt och som inte bara funnits liksom. Det här är karaktärer som har varit i spel och sånt. Wow. Han har såna typ specialabilitet, såna typ dör, så skadar han asmycket på alla andra som är i närheten. Ja. Det är typ jobbigt. Åh jävlar. Kommer. Den tar vi. Jag går ner i minesen. Varför då? Vi måste samla sådana skulls för att kunna förstärka vår sådana sak. Jag vet det väl. Åh, herregud, Carl! Carl! Herregud! Herregud! Jag blir jagad. Nu dog jag. Jag dog. Men nu håller jag på i alla fall lära mig lite av den här gubben hur den fungerar och så. Men alltså den är jäkligt svår att styra. Alltså svår överhuvudtaget att kunna hålla på med, tycker jag i alla fall. Och vi är inte bra på detta.
Om jag skulle säga att det var bra på detta skulle jag nog bit utskattad. Ursäkta att jag är lite tyst i den här videon, men det blir så när man spelar ett fokuserat spel och sånt. Kom igen nu lilla, det är en jävligt stor en, men ta honom så länge då. Skita honom. Åh jävlar. Just det, jag har en sån här attack som gör så att jag vet inte den. Han har en sån här attack som alltså mörda typ annat. Nej men alltså, när jag dör så dör de andra. Åh jävla, här var de nära. Jag vill välja en attack jag pratar om. Ja. Åh helvete. Ja, han är död. Jag är precis in. Så där ja. Oh, det är B. De är fan asnära oss innan ju, alltså. Oj. Yay. Jag fick en liten fin fick min specialattack nu. Jag kan läsa lite på den innan jag börjar använda den bara. Understood. Ja men buff. Den min var riktigt onödig. Ja, jag tänkte, men då testar vi den bara lite. Men vänta, gå in i mines, alla gå in i mines. Jag är lite fast här. Ja, ja. Och där kör vi igång då. Vad egentligen vi attackerar? Det är
Alltså, här ligger han jävligt dåligt. Oj, i helvete. Jäklar vad skadade. Jag nästan tog koll på honom. Jäklar, vi klarade. Och jäklar, han vaknade ju där. Då stannar jag här och väntar. Den stora jätten. Den stora jätten ligger precis här. Alltså, den ligger precis utanför vårt port. Jag menar, den stora nicken, jäken nere i caves. Ja, alltså Gollum. Ja, nej, jag ser inte den uppe här. Oh, jävlar, han är inne. Han är inne. Jag kommer. Jag håller på att attackera på honom. Han är död. Ja, och jag är nästan död själv. Så där, ja. Nu har vi gubbarna, nu har vi lite tjocka gubbar med. Så det går bra. Bra. Vi har snart kommit in i deras torn ändå. Eller rätt sagt, vi håller på. Vi har två döda i vårt lag. Jag kommer nog se hela sin valuta på samma gång. Oh, jävlar. Oh, fan, dumman är. Jag dog. Vad har vi? Fick du så nära som du kunde? Gick så nära som jag kunde. Nej, alltså han som var typ frist. Jaha, han. Du såg honom med i döden. Det stod invisible. Alltså, nej. Vad fan? Fan. Jag vet inte. Så att min, Shadowmaster is online. Du får slåss mot din egen motståndare, eller din recept, din egen lilla gud. Jag håller på, jag går med, jag går efter honom. Kom med, Robin, du kan. Bra. Fast hela mitt liv är typ skadat. Jag vet. Indeed. Choose a talent. Without delay. Thank you.
Jag går dit. Mm, gör det. Yay! Nu måste jag ifrån, oh jävlar. Du, jag knäckte deras vi är nästan inne i hela stället. Oh jävlar, de är inne ju. Helvete. Jag har varit inne hur länge som helst. Jag har inte märkt det. Jag har varit på väg att attackera dem. Ja, han kommer vinna. Ja. Alla andra bara ligger med och gör. Jag håller på att mörda dem. Kommer. Han är död. Jag går med dem. För ingen mening att jag går själv. Nice. Jag vet. Där var han. Åh jävlar, där var en snubbe. Eller en snubbina. Yeah! Nu går jag tillbaka till basen. Fan också. En minut måste vänta, det är helt sjukt. En minut. Din skitar man sen. Fem sekunder kvar. Helvete. Dog du precis eller? Nej, jag vill. Men knappt. Vi är ju fan inne. We're getting in. Nice. Wow. Vi är ju nästan inne fast den andra är bättre. Okej. Varför ska du pusha? För att vi ska krossa deras bas så fort som möjligt.
Ja, men tänk, du måste tänka liksom mer logiskt sånt. Alltså, om du kollar på försvaret på dem har, de har nästan kommit in i vår bas. Vi måste mer och alltså. Det har vi också. Nej. De har fortfarande en hel station. De har fortfarande ett helt, alltså det är bara en sida vi kan gå in i. Och den är fortfarande lite, alltså bättre. Den är fortfarande lite sköld. Lite av sköldarna. Och sen deras stora tower, eller deras finaste staty, den är liksom skyddad av både från ena sidan. Och helsike. Okej, ni där då. Ja, det är vi. Åh, jävlar. Ser du hur mycket de har? Ja. De har 98. De har 100. Kommer inte vinna detta. Ja, där. Åh, jävlar. Okej, var beredd Carl. Va? Använd din ulti. Jag håller på. Han är snart död. Han är död. Vi är döda. Men kämpa för Narnia. Och yay. Quad kill. Du skämtar. Jag dödade hela jävla laget för dem. Ja, men så ändå liksom, vi är fan avskumma ju. Jävligt bra. Kolla hela. Nu måste vi tillbaka. Nu måste vi dit bort. Vi måste dit bort nu. Hurry. Push. Vi har 34 sekunder på oss. 26 har vi. Då kommer deras första tillbaka. Det är lugnt. 25 sekunder. 24. 23. 22. 21. Kom igen nu. Vi vinner! Woo! Vi vann! Tack vare att vi mördade hela laget. Ja, fy fan. Ja, det var seriöst så. Ja, fy fan. Ja, alltså. Jag vet inte hur kort stund det skulle bara vara, men bara. Det kan liksom bara vända. Jävla många levlar gick upp med honom. Vi fick 3 levlar, men de fick 30 guld, det var lite. Men skitsamma. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Vi hörs i nästa video och hej då. Ska du säga hej då, Carl?